Varmt välkomna till en ny video. Det blir en del 2 på barn som har blivit uppfostrade av djur. Ni verkade verkligen uppskatta del 1 som jag släppte för inte allt för länge sedan. Så om ni inte har kikat in den så kan jag lämna en länk nere i beskrivningen. Och jag hoppas att ni kommer gilla dagens video lika mycket som del 1. Selina, YouTube ska vara dagens shoutout. Vill du hamna här så kommentera bara något trevligt i kommentarerna. Och jag har en dagens fråga till er. Om ni skulle bli uppfostrade av ett djur, vilket djur hade ni valt då? Kommentera. Så spännande att se. Vad skulle jag ha valt? Kanske hund, för det är mitt favoritdjur. Jag har ingen aning, men kommentera i alla fall vad ni skulle ha valt. Prenumerera jättegärna på kanalen. Följ mig på Instagram, Malin Lea. Men nu spänner ni fast säkerhetsbältet, för vi kör igång dagens video på en gång. Först ut i dagens video är en pojke som hittades i Ryssland år 2007. Det är faktiskt en väldigt tragisk historia. En dag, helt plötsligt i kalla vintern, hittade en person som bodde i området där pojken låg i snön helt ensam. Den här personen hittade honom och pojken fördes till sjukhus för undersökning. Vem var pojken? Han betedde sig inte helt normalt, så det ville göra en undersökning. Väl på sjukhuset så konstaterade de att han skulle kunna vara runt 10 års ålder, men han var väldigt efter i utveckling, både fysiskt och mentalt. Så det var väldigt svårt att säga hur gammal den här pojken egentligen var. Han kunde inte prata, men han betedde sig väldigt annorlunda. Han morrade, han visade tänderna och hade ett kroppsspråk som var väldigt kuvat och ville gärna gå på alla 4. Det konstaterade att det här var en pojke som hade levt ute i det vilda, och förmodligen hade han växt upp utan föräldrar men blivit uppfostrad av vargar. Det var det som det kom fram till. Det konstaterade att både hans händer och tånaglar var väldigt långa, kloaktiga. Och han fick ett namn på sjukhuset, eller på det här institutet som tog hand om honom. Han fick namnet Lykoa och fick därefter hjälp och blev omhändertagen av människor. Men förstår ni att han växte upp i väldigt, väldigt svåra förhållanden. Du där! Jag visste det, jag kände det på mig! Du vill ha extra tur i vardagen, och vet du vad receptet är? Du ska bara klicka på denna video på tummen upp. För då kommer du få evig lycka och extra tur. Det är så många som har skrivit till mig och sagt att de har fått det, så missa inte chansen. Jonse Buya är nästa punkt, och det är en man från Uganda. När han var 4 år, år 1988, så växte han, alltså han växte upp i ett väldigt bråkigt hem. Han hade en pappa som var väldigt aggressiv och inte så snäll hemma i hemmet. Så han valde en dag att helt enkelt bara rymma och lämna hemmet vid 4 års ålder. Jag kan inte förstå det, min yngsta son är ju 4 år, att han skulle liksom lämna hemmet för att känna att han var helt liksom färdig med oss för att vi bråkade, och ja, nej, jag förstår inte. I alla fall, han rymde hemifrån och flydde in i djungeln, i Ugandas djupa djungel. Och han levde där i 3 år, tills en dag, det var en man som hade hittat honom av en slump. Och han försökte föra tillbaka John till civilisationen, bort från djungeln. Men under de här 3 årstiden så hade, men under dessa 3 år i djungeln så hade apor, olika arter, andra djur också tagit väl hand om den här unga lilla pojken. Så det ville ju såklart inte släppa deras familjemedlem, så det började attackera den här mannen. Men till slut så på något sätt så fick John sig ut därifrån, alltså även fast John själv inte ville lämna sin familj, aporna då. Så beslöt han att följa med in till civilisationen. Då var han 7 år gammal. Och han var väldigt efter, både med tal och utvecklingen såklart. Han hade ju betett sig som aporna under dessa 3 år. En helt otrolig historia. Men sakta men säkert började han komma in i vardagen, och det visade sig att han hade en väldigt talangfull röst. Så han började sjunga i kör och turnera runt och blev väldigt framgångsrik inom kör, helt enkelt. Förstår ni hur livet kan vända? Idag lever han ett väldigt bra liv och normalt, så att de här 3 år i djungeln, han fick nog många erfarenheter, men idag mår han bra i alla fall. Nu hörni ska ni få höra en historia som kanske är en av de absolut mest kända historierna när barn har blivit uppfostrade av djur. Och det är Amalan Kamala som levde i Indien år 1920 blev det hittade, och det levde med vargar. Det var nästan vargar, kan man säga. Nu ska ni få höra. Det började med att en man som bodde nära djungeln hade fått syn på
de här, en vargflock. Det var en mamma, en vargmamma som hade barn, men även människobarn. Och på den här tiden var det inte helt ovanligt att vargar rövade bort barn från familjer. Och det skedde ett x antal gånger. Och förmodligen så var det det som hade hänt i det här fallet också. Amalan Kamala var 8 år och ett halvt år. Och den här mannen som hittade den här vargflocken och de här barnen började liksom dokumentera. Han följde efter och skrev ner massa dokumentation kring hela det här sammanträffandet. Han tyckte det var väldigt intressant och ville skriva ner information om hur djuren betedde sig, om hur flickorna betedde sig. I alla fall, en dag så räddade han barnen, och barnen var som vargar. Det kunde se i mörkret, det hade väldigt skarp syn, det ylade, det älskade att äta rått kött från marken. Det betedde sig som vargar, det kunde kommunicera med vargarna, det hade förhårdnader på händer och knän eftersom de gick på alla fyra. Det togs till ett institut där det började att rehabilitera de här barnen, för de var ju väldigt efter i utvecklingen. Och det visade sig förmodligen att det här var inte systrar, utan varje mamma hade nog rövat bort kanske 8-åringen för väldigt många år sedan och kanske 1,5-åringen nyligen. Ingen vet, eftersom barnen själva kunde ju inte berätta och kunde heller inte kommunicera med människor. Men det var väldigt svårt för dem. De ville inte ta på sig kläder, de ville inte äta vanligt, de ville äta från marken. Det var komplicerat, om man säger så. Och tragiskt nog så levde barnen, båda barnen, väldigt kort. Ena levde lite längre, ena lite kortare. Det dog i väldigt tidig ålder. Men förstår ni att ha blivit uppfostrade av vargar? Nu ska ni få höra historien om Ivan Muskov från Ryssland. Och det här var runt 1990-talet. Ivan fick en väldigt svår start på sitt liv. När han var 4 år så var han hemlös. Helt hemlös, utan föräldrar, ingenting, han levde på gatan. Vad skulle han göra? Ingen som tog hand om honom. Så han började att vara snäll mot hundar. Och de här hundarna tog in honom i flocken. Förstår ni ändå hur fantastiska djur är? Det är ju så genuint snälla. I alla fall, han blev en av de här hundarna i flocken. Och hundarna tog hand om Ivan i hela 2 år. Förstår ni, 2 år. En 4-årig pojke levde med dessa gatuhundarna i 2 år. Det är helt otroligt. När han var 6 år så fick ryska myndigheterna nys om att det var en pojke som bodde på gatan med hundar. Och det räddade Ivan. Det såklart ville ju honom väl, men det tog honom till ett barnhem. Och Ivan själv ville helt enkelt inte riktigt flytta in på barnhemmet. Han trivdes ju och hade sin familj och hundarna som tog hand om honom. Nog för att han förmodligen skulle få ett mycket bättre liv på barnhemmet. I alla fall, det var emotionellt och hundarna stod varje dag utanför barnhemmet för att, vart tog deras familjemedlem vägen? Till slut, vet ni vad människorna gjorde? De fångade ihop de här gatuhundarna och dödade alla. Förstår ni, bokstavligt talat så dödade de Ivans familj. Förstår ni hur han kände? Alltså det är så tragiskt, en fruktansvärd historia. Men trots allt trauma som barn, alltså han var ju 6 år när de dödade hans familj och han bodde på gatan, han var helt hemlös och allting. Trots allt det så lever han idag. Han är lycklig och han har familj och han har ett vanligt jobb och ja, lever livet. Trots allt som han har fått gå igenom som väldigt, väldigt ung. Men förstår ni, så alltså, ja, jag vet, jag finner inte riktigt ord. Varför förde de bara inte bort hundarna? Hemskt. Nu hörni ska ni få höra en livslevande mogelhistoria. Och det är Tippi de Gre, en fransk liten flicka på den tiden, nu idag hon är vuxen. Men i alla fall, hon föddes 1990 i Frankrike. Och det här är en historia som inte är fruktansvärd. Det var ett barn som inte hade föräldrar och djur uppfostrade det här barnet. Och det här är en historia som är helt fantastisk. Så här var det. Tippi föddes i Frankrike och när hon var 1 år gammal så beslöt hennes föräldrar, nej vet ni, vi flyttar till Namibia. Vi flyttar till Namibia, vi tar vårt pick och pack och lever med naturen. Så de flyttade till Namibia och Tippi, hon var naturbegåvning med att connecta med djur. Vid 1 års ålder så fick hon en bästa vän, Abu, och det var en elefant. Alltså jag känner bara lite att man är så lite nervös när ens barn leker med exotiska djur. I alla fall, hon blev bästa vän med Abu och hon hade bland annat leopard som en väldigt nära vän. Och ja, men många exotiska djur var hon väldigt nära med.
När det var dags för skola så beslöt de sig för att nej, det finns ingen chans att hon ska gå i vanlig skola. Så det fick bli hemskolning och på samma sätt så, eller samtidigt så hade hon ju all den här connection med de här djuren. Hon kunde prata med djuren, hon umgicks varje dag med djuren. Och så här var hennes liv. Idag, än idag, så har hon en väldigt nära relation till sina djur. Hon säger det att det har blivit uppfostrad av djungeln, alltså inte på riktigt så, hon hade ju föräldrar också, men att få ha växa upp så här tätt in på djuren och kunna kommunicera med dem, det är det bästa som har hänt henne. Hon har gjort en dokumentärserie och de berättar om hur livet är när man kan ha den här typen av kommunikation, för det är inte alla som kan kommunicera med djur på det här sättet. Och det var som att direkt hon träffade ett nytt djur så blev det bara handen i handsken. Det var väldigt lätt för henne att passa in helt enkelt. Idag är hon 30 år gammal och lever fortfarande väldigt nära djungeln. Och ja, det är helt fantastiskt, vilken historia. Alltså, det, mina damer och herrar, var allt jag hade tänkt att bjuda på för idag. Tusen tack för att ni kollade på dagens video. Glöm inte att ge mig en tumme upp och kommentera. Vill ni ha en del 3? Vem vet? Vi får se. Glöm i alla fall inte att ni är bäst. Vi ses i en kommande video snart igen på kanalen. Puss på er!